road. Here we have our Swedish fika. We got kexchoklad, Swedish. Hyppeligt, it's nice. With our IKEA table, it is very pleasant, I'd say. It's romantic. Passion, show me some passion. Ja, du kan ta det när du kör. Vänta, jag säger till när ni kan börja gå. Ja, du ska vara mitt. Again, action! Where is my sound? Yeah, get me coffee! Wee wee! Wee wee! Oh, they're done. Are we done? Ni blev glad efter att han sa det var bra, jag gör så här. Okej, varsågoda. Yes, yes, that is my job. That's a wrap.